Okej, nu ska vi leka en lek som heter Surin. Och då tar man en vante eller en mössa eller dylikt, en trasa går också bra. Och han som börjar så har Surin först. I det här fallet har vi en mössa. Han som har Surin så kastar på Naino-kompisen. Och träffar mössan Naino-kompisen så är han som nästa som har Surin som kastar han vidare. Och vi har lagt upp ett streck, ett område där man får, dit man får springa så man inte kan springa hur långt som helst. Okej, nu kan vi köra igång. Så nu kastar